Jag är Elin Flångman, smyckekonstnär. Så ligger det till. I det här projektet har jag samarbetat med Martin Boye som ekonom. Då. Han är miljöekonom. Ja, jag och Martin, vi jobbade ganska mycket ordmässigt i en början. Så vi började jobba väldigt mycket genom att skicka mejl till varandra. Så vi hade en mejlväxling som vi fick igång ganska snabbt där jag ställde frågor till Martin och han svarade att han skulle försöka hålla sig kort. Och så svarade han med kanske 3-4 sidor mejl efter det. Så att, det var så fantastiskt bra. Då blev det så mycket material att jobba med för min del. Och det här ordmaterialet har på något sätt också blivit påverkat av saker och ting som händer i omvärlden under tiden. Vilket har påverkat de verk som finns med i utställningen nu då. Jag har arbetat med materialet mynt, alltså mynt som material i det här projektet. Och utifrån det så har jag gjort 3 verk. Ett som jag kallar för Luften är fri. Och ett som heter Tro och kärlek och ett som heter Gratis pengar. Jag har tagit med mig att det är dels så blev jag jätteförvånad över hur mycket olika språk vi hade, ekonom och konstnär sinsemellan, att det var fanns så många olika sätt att tänka kring något som jag tänkte var samma sak. Men att vi också kunde kommunicera med varandra och komma överens om så många saker. Så för min del så har jag kanske också blivit smärtsamt påmind om att allting prissätts i samhället idag. Och det finns också med i verken då, att det är på det sättet då. Men jag har framförallt tagit med mig också mötet med de andra konstnärerna och de andra ekonomerna. Liksom hela processen har varit väldigt givande. Lärt mig otroligt mycket om både ekonomi och konst, tycker jag.